Bert Karlsson, välkommen. Tack. Du, ditt första minne av Eddie Meduza, han har ju varit på ditt gamla skivbolag en gång i tiden. Ja, han var väl i olika perioder. Han var inte så lätt att jobba med alltid. Han behövde alltid jobba på förskott. Okej. Okay. För att han levde ganska hårt hela tiden. Det var krökat och så här som det gick åt, eller? Ja, det var inte så strukturerat alltid. Alltså, ibland så hade han en bra tjej emellanåt. Så höll en ett tag, men han var rastlös helt enkelt. Okej. Okay. Men han var ju fantastiskt bra låtskrivare. Och sen, ni hade väl ganska bra kemi tillsammans, du och Errol? Ja, bara 2 veckor innan han dog så ringde han ju till mig och bara att jag skulle fixa ett hus åt en utanför Skara. För han ville tillbaka. Han hade ju inte gjort något åt huset. Det var ju till och med taket hade rasat in. Ja, oj då. Skräcktillvaro han hade där nere. Det var riktigt illa alltså. Ja. Oj. Men liksom, vad kände du när det gällde det här? Det var ju mycket på hans lite speciella kassetter så här. Jag spelade en låt idag som hette Bert Fjärt i studion. Vad kände du att han kallade dig för bäver ibland? Och så här? Nej, jag blev inte om. Och han kallade alla allt möjligt. Ja. Det var väl nästan en merit att vara med på hans tejp. Det var lite coolt. Ja. Vilken är din favoritlåt när det gäller Eddie Meduza? Jag tycker Evert är fortfarande en av de stora låtarna. Den är så enkel men ändå så tydlig. Och den låg han... Det är ju många. Ja. Hela Brännvin är ju en fantastiskt bra raggarlåt. Ja, det är ju en klassiker. Den har vi spelat mängder med gånger här. Jo. Nej, men han hade väldigt många. Han skrev om låtar med maskros som jag tycker är fantastiskt. Ingen har någonsin skrivit en låt med maskros. Och det visar bara alltså det var ju 2 personer. Ibland så var han Errol Norstedt, men det var ju inte så ofta. Nej. Och sen så var han Eddie Meduza, och då var det ju kuk och fitta hela tiden. Var det inte mycket snack så här då när Errol satt med dig och du hade ju ändå ansvar? Jo, men alltså då kunde han ju vara Errol med Norstedt och vi hade intressanta diskussioner. För han var ju oerhört begåvad. Och kunde fruktansvärt mycket och hängde med hela tiden. Jag kände ju honom långt innan han var känd som artist. För han var ju mycket i Falköping. Jag drev diskotek på den tiden. Okej. Okay. Så att jag kände till honom väldigt tidigt faktiskt. Men var det inte mycket snack så här ibland? Jag har ju hört lite av Patrik Tibell att ibland vill han väl nästan ha med lite så här lite obskyra texter på sina skivor. Men du hade väl lite ansvaret för att sätta ett stopp för det där också, eller? Jo, men jag var ju tvungen att sortera bort det värsta. Vi hade ju i och för sig... En av som bonuslåten är Fruntiden ska man ha och knulla med. Ja. Den var ju en sån där förbjuden låt egentligen. Jag ville ha med den som nästa singel. Men ni fick dra in den sen, eller? Nej, det gjorde vi inte. Okej. Okay. Men det var väl en annan låt också, men jag vet inte om den släpptes. Vresa upp, tror jag den hette. Vresa fittan, ja. Kärringar jävlar. Men vi hade med den på absolut på något av den värsting hitsen. Tror jag vi. Men det var inte någonting som vi släppte på vanlig skiva. Nej. Du, Evert, det är ju en riktigt härlig låt. Och en låt som också är väldigt bra, det är den runkande spårvagnschauffören. Ja, den är jävligt bra. Den är fin. Det är också en sån här som är riktigt härlig. Den sätter sig. Ja, han har fångat hela atmosfären där. I just den typen av musik. Det var ju det han kunde. Han kunde fånga oerhört många olika stilar. Och den är ju ett bra bevis på att han klarar det mesta faktiskt. Så därför var han ju en fantastisk låtskrivare. Sen var han väl också... Han skrev väl inte bara till sig själv. Han skrev väl även till en del andra artister också. Ja, jag bad ju till exempel skriva en text till min son, för han är domare. Jaha. Som är på Digelo Digelay, där skrev han på 5 minuter, domarjävel. Domeri, domera. Jaha, okej. Okay. Ja, det var skitbra. Ja. Du, om nu Eddie hade levat och du hade fått tillgång att komma hem till honom och göra värsta brännvinskalaset, kan jag tänka mig då, på 60-årsdagen. Vad hade du tagit med dig, tror du? Vad hade du gett en sån kille som det han hade? Gillade det var ju inte ren sprit faktiskt. Han drack ju med cider. Jaha. Ja. Det sista drack han med cider faktiskt. Det var ju tungt att köpa in.
Du hade gett han sidor då? Alltså. Nej, jag hade gett honom en ny kostym. För den kostymen han hade, den var ju från 30-talet. Det såg för jävligt ut helt enkelt, eller? Ja, det var inte klokt. Ja, alltså, han gick på begravningen han var hos oss i slutet där. Och jag sa det, det för fan, visar det inte för någon. För det kommer förstöra hela det myten nu alltså. Men han var, det var, då var han när han nostrat och slamp på begravning hos någon som hade dött. Då var gammal kostym från 50 någonting, 60. Oj, oj, oj. Ja. Gammal relik. Men han tyckte det var fint. Mm. Du förresten, jag frågade ju Patrik Tibell lite om det här. Du jobbar ju inte någonting längre med skivbolaget eller så här. Och jag frågar jo, honom. Det gör jag. Det gör du faktiskt. Ja, fan. Jag har väl en hälften av omsättningen på vår nu idag. Jaha, okej. Okay. Men jag jobbar ju med Christer Sjögren och Måns Elmerlöv. Det är alla möjliga. Lasse Stefans är stora just nu. Torleys. Oj då. Mäns Karlsson. Mm. Melodifestivalen. Fan, då folk så att, jag jobbar ju lika hårt som förut. Fast jag gör ju inte... Det jobbet som jag gjorde förut, det vill säga att ta ansvar för alltihopa. Men att du, jag tänkte på det här, du jobbar ju med alla de här artisterna som du säger nu, och jobbar med det var ju nästan som att jobba med alla artisterna i en person, va? Ja, men jag skötte inte det så mycket. Jag lät faktiskt Patrik Tibell ta hand om det. Mm. Och de blev ju han var med på den nivån. Han hade ju också nära till spriten, om man så var riktigt ärlig. Ja, okej. Okay. Så de två passar ihop faktiskt. Ja, han har ju blivit väldigt så här, inte nog med det, han låter nästan som Eddie ibland när han kör lite gubbar Börje och sådana här. Ja, det tror jag nog. Men han har väl växt till sig något, det tycker jag nog. Mm. Men han levde också ett hårt liv. Okej, okay. Det kanske man gör alla sådana här som är inne lite och blir artister och så. Ja, jag ser ju bara på Abba-killen som dog för ett tag sedan. Han hade ju jätteproblem med sprit. Ja, jag ser ju bara en annan radiojournalist om han har problem med sprit också. Ja, det finns fortfarande många av toppmusikerna som har jätteproblem. Mm. Du, det är synd. Du, har du någon koll på om det finns något sånt där outgivet material som ligger någonstans med det som någon gång kanske kommer? Ja, det finns ju. Vi har ju haft jättemycket sånt där. Jag har bett Ola kolla överallt sånt där. Okej. Okay. Ja, det är andra som kommer med grejer, så vi kommer att ge ut någonting så småningom. Det kommer eventuellt någonting? Det tror jag nog. När tror du det skulle kunna tänkas komma då? Det vet vi inte. Till hösten. Okej. Okay. Bert Karlsson, vad anser du annars då från Eddie över till något annat? Power 106, Power Big Meat här då. Världens största bilträff. Ja, men det är en väldigt intressant grej faktiskt. Det är flera sådana grejer. Det finns ju inte... Varberg har väl en stor då. Mm. Eller om det är Falkenberg, jag vet inte vilken... Någon av orterna nere som är jättestor också. Ja, det är kul. Grästorp, lilla Grästorp hade jättestort för ett tag sedan. Okej. Okay. Och det är kul. Ja, det är häftigt. Det är kul att bevara den här kulturen, med raggarkulturen. Ja, om inte annat. En raggare idag är ju inte alls samma som var på 50-60-talet. Nej. Då var de ju fruktade. Har du själv varit raggare någon gång? Eller åt nej. Jag hade i och för sig en gammal Mustang som förmodligen skulle betraktas som raggarbil idag. Ja, okej. Okay. All right. Bert Karlsson, det var jättekul att få prata med dig och ha en fortsatt trevlig lördagkväll. Ja, tack så mycket och spela mycket Eddie Meduza. Det ska jag göra. Jag tänkte faktiskt att vi skulle ta nu den. Jag gillar ju en låt till alltså. Ja, den är jävligt bra. Vilken är det? Den är också förbjuden i sista texten. De spelar ju fel i ett program där, så det blir ramaskri, för det finns en annan text på den också. Okej. Fan heter den? Jocke, vad heter den där låten som de spelar fel på i så ska i det andra programmet där som du lyssnar på idag? Som har två texter som att Stefans har gjort också. Epa-traktorn är klart. Epa-traktorn? Ja, den är grym. Har du aldrig hört den? Ja, jag har den här. Så att, ja, den är grym. Jag tänkte att jag ska ta fram den här om en liten stund. Originalversionen alltså är ju lite grov, men den är häftig. Du, har man kört en låt som heter Ronka Peck och dricka kaffe här idag, så tror jag nog vi kan köra den också. Ja, men den är inte så het som den här. Så den här är väl. Men det här är bra. Okay. Jävla bra låt alltså. Men du Bert, vi tar den runkande spårvagnschauffören. Ja, den är också bra. Ja, vi börjar med den. Den är grym alltså. Ja. Han har fångat allt i den. Han har gjort det helt klart. Du, har det så gött Bert. Ja, jag får lite nu då. Ja, absolut. Det är klart du får göra det. Ja, kör då.